Hej. Välkomna till forskardagarna på Stockholms universitet 2011. Jag vill också välkomna Christer Schönström. Hans forskning heter Att lära sig språk utan att höra. Teckenspråk är ofta ett första språk för döva i Sverige, medan svenska är deras andra språk. Och Christer Schönström har studerat hur en grupp döva skolbarn utvecklar svenska och teckenspråk i relation till varandra. Jag ger ordet till Christer. Tack så mycket. Och som hon just sa så heter jag Christer Schönström. Och jag är väldigt glad att vara här idag och berätta om det här ämnet. Och jag är anställd på institutionen för lingvistik och arbetar då med svenska som andraspråk för döva. Och har då tittat på hur döva och hörselskadade lär sig språk. Och jag vill också tala om att jag själv är döv och använder mig av teckenspråk. I fjol så blev jag klar med min avhandling. De ser ut så här. Och idag så ska jag berätta lite grann om avhandlingen. Och vad säger min avhandling för någonting då? Ja, den säger helt enkelt att döva elever och hörande elever lär sig svenska på samma sätt. Fast, och döva trots att de inte hör eller talar utvecklar svenska språket som precis på samma sätt som hörande gör. Som har svenska som andra språk. Och nu ska jag berätta lite mera om hur jag kom fram till det här. Och innan jag börjar berätta om min forskning så vill jag också berätta lite mer om vad det är att vara döv i Sverige. Det finns en grupp som man kallar för teckenspråkiga döva och då använder de teckenspråk som sitt första språk och svenska som sitt andra språk. Och då lär de sig svenska i första hand genom skriven och läst text då de inte kan ta in svenska via hörseln, så blir det via en skriven form. Och det är så svenskan ser ut för de teckenspråkiga döva. Det finns ungefär 8 000 till 10 000 döva i Sverige. Och man brukar väl säga att det finns ungefär 10 personer per döv som också kan teckenspråk. Så det innebär att det finns en grovt uppskattat en 80-90 000 teckenspråkiga användare i Sverige. Och de här 8 000 till 10 000 döva ser inte precis likadana ut, utan några kan faktiskt prata, några kan inte göra det. En del hör lite, en del hör inget. Så det är en enormt stor variation inom den här gruppen. Och när man pratar om de här 8 000 till 10 000 så brukar man prata om dem som då använder sig av teckenspråk. Och det finns ju då 5 specialskolor i landet. Det finns i Stockholm, Lund bland annat. Och då så har de ett regionalt upptag av döva elever. Och då har man en pedagog, en tvåspråkig profil på skolorna.
Och man brukar kalla de här för dövskolor. Och man går ju då i 10 år, en 10-årig grundskola jämfört mot andra skolor som går 9. Och man kan säga att Sverige utmärker sig på ett sätt att man är väldigt bra för döva. Och det är för att man också har accepterat teckenspråk som ett första språk för döva. Och döva får tidigt teckenspråk. Och man har rätt till teckenspråkstolk. Man har olika rättigheter som hör till det här med teckenspråk helt enkelt. Och på det viset så har vi utmärkt oss mycket och många länder ser upp till Sverige som ett föregångsland. Fortfarande så är det så på många håll i världen att man inte får använda teckenspråk för att undervisa döva och det uppmuntras inte heller. Och det var därför jag tänkte att jag skulle visa lite grann. Jag vet inte, jag ser här i publiken att det finns några som kan svensk teckenspråk, men jag tänkte i alla fall berätta lite grann om svensk teckenspråk också. Det jag tycker att det är viktigt att varje gång när man föredrar något för allmänheten så är det viktigt att tala om att teckenspråk inte är internationellt. För att det är ganska många som tror det. Att det är samma teckenspråk över hela världen. Men så är det ju inte. Utan det finns amerikansk teckenspråk och det finns engelsk teckenspråk. Och även de två är inte likadana. De kan inte förstå varandra utan de är vitt skilda. Så att säger man... Fast den engelskan mellan både England och i USA så kan ju de göra sig förstådda via engelskan. Men teckenspråket är väldigt vitt skilt mellan de här länderna. Så det är olika handformer och struktur och regler och ja, allt som har med teckenspråk att göra. När man tittar på hur teckenspråk ser ut så brukar man tala om dels en manuell del och en icke-manuell del i teckenspråket. Och den manuella delen består av bland annat händerna, hur de uttrycker. Och via händerna så kan man beskriva 3 olika delar. Var någonstans man har händerna någonstans, var någonstans händerna är placerade. Och sen så även hur själva handformen ser ut. Om den är knuten eller öppen till exempel. Och även hur den vrider sig är en viktig del. Alltså hur man rör på handen. Och då kan jag tänkte jag visa ett exempel på ett par olika tecken. Om ni tittar på mig nu. Det ena är skor. Så här. Och det andra är dålig. Och vad är skillnaden mellan de här tecknena egentligen? Skor, det är själva handformen. Då har man knuten hand när man tecknar skor. Och en öppen hand när man tecknar dålig. Men platsen och rörelsen är ju densamma. Och när man pratar om hur stort teckenförrådet är i en svensk teckenspråk så kan man säga att i teckenspråkslexikonet idag finns det cirka 6000 tecken. Och jag tänkte jag skulle ge exempel på några andra tecken också för att visa på hur formen på tecken kan se ut. Och det står då för igelkott och det finns då olika variationer på det, hur man uttalar det. Olika sätt att utföra på formmässigt. Och det var kanske det om den manuella delen. Så finns det en del som heter icke-manuell del och det försiggår väldigt mycket i ansiktet. Det kan vara ögonbryn som höjer sig eller sänker sig. Man lutar huvudet fram och tillbaka, man vrider på huvudet och så vidare. Och via de signalerna så uttrycker man grammatiska funktioner. Ja, man kan visa om det är en mening är en påståendesats eller en frågesats.
Och vid en frågesats så höjer man ofta ögonbrynen till exempel. Och sen så kan det vara en kombination av flera av de här delarna samtidigt. Det sker ofta som en kombination av den manuella och den icke-manuella delen samtidigt. Så teckenspråket har ju då en simultan förmåga, vilket gör att tolkarna, jag får vänta in tolkarna lite då och då, så att de hinner tolka till svenska som är lite mer linjärt. Och en annan del är även bokstavering, att man då kan via bokstäver uttrycka ord. Det kan vara lånord från engelska bland annat eller annat, och eller från svenska. Och nu har jag lite grann berättat lite grann om hur det är att vara döv och vad teckenspråk är. Och nu tänkte jag gå in på att berätta lite mer om min egen forskning. Och jag har då tittat på en grupp elever som gått mellan femte och tionde klass. Och hur de utvecklar svenska och teckenspråk. Och vad innebär det egentligen? Och jag har ju kikat på om de har utfört teckenspråk på ett vältaligt sätt. Och sen så har jag även kikat på deras svenska i skrift. Och det är så att det finns väldigt lite forskning om döva idag och hur döva utvecklar språk egentligen. Och speciellt när det gäller barn i skolåldern. Ja, hur utförde jag då min forskning och vilken metod använde jag? Jag samlade texter från barnen och jag spelade också in de samtalen vi hade. När de berättade en fri berättelse. De berättade om en olycka eller om ett reseminne. Jag tyckte att de berättelserna om olycka fungerade bäst för att språkproduktionen blev bäst då. Och berättelserna flöt på bättre då, de fungerade bättre. Och sen så bad jag dem också att skriva en text ifrån en serie. Den handlar om Rosa Pantern. Nej, förlåt. En Rosa Pantern och en mus, och de brukar ju bråka. Så, och det händer olika saker i den här serien som jag bad eleverna skriva ner. Och då fick jag ungefär en eller två sidor text. Och jag hade 38 elever, informanter. Och när det gäller den teckenspråkliga delen så var det bara 34, så de var något färre. Sen hade jag det här materialet och när jag studerade den teckenspråkliga delen så ville jag se vilka språkliga drag som fanns i de berättelserna. En bra berättelse, den har olika språkliga drag som utmärker en bra berättelse, för att hålla spänningen uppe eller för att göra olika pauser, eller det är olika betoningar så som gör, som man får olika effekter utav, så att lyssnaren blir engagerad i texten. Och de språkliga dragen vill jag identifiera och räknade hur många det fanns i de teckenspråkliga texterna. Och i de svenska texterna, där undersöker jag grammatiken och utifrån en teori, från en tvåspråkighetsteori som har använts på andra forskare som har studerat svenska. Och det kan se ut så här. Modellen heter processbarhetsteorin. Och den är en avancerad teori, och nu har jag försökt att komprimera den och förenkla den här för att jag ska kunna förklara den på ett bra sätt. Jag vill visa lite grann vad den går ut på, vad den handlar om. Det finns olika nivåer då i den här processbarhetsteorin. Olika grammatiska nivåer. Här ser ni fem olika steg som den här teorin då omfattar.
Och inlärare av tvåspråkighet av svenska, de brukar följa de här olika stegen, olika nivåerna. Man börjar på ettan och hoppar sällan över till nivå tre utan att passera nivå två. Så jag var då intresserad av vad som hände med de här skoleleverna som jag undersökte och deras texter. Om de direkt kunde lära sig att till exempel böja ord eller om de följde den här processbarhetsteorin. För det brukar gå i en viss ordning att man först lär sig enkla strukturer och sen bygger på med de mer avancerade strukturerna allt eftersom. Svenska här, då kan man se ordet för katt. Och sen böjs det till katten, bestämd form. Och på nivå tre så ingår det i en fras. Och det finns olika regler för hur en fras får se ut i svenska. Och då kan man se om det finns sådana nivåer i den texten som jag undersöker. I nivå fyra så kan man se det här med flaskan. En annan flaska. Och då kan man se att det finns olika symmetriregler som man ska följa. Med en och ett till exempel. Och i nivå fyra så konstruerar man satser och då ska man ha rätt ordföljd. Sen lägger han den tillbaka, står det. Och då har man kunnat konstruera en sats med rätt ordföljd. Men sen kan det hända att en andraspråksinlärare gör misstag och har den, inte den korrekta ordföljden utan som det står inom parentesen där på nivå fyra. Och om man då gör sådana misstag så har man inte uppnått nivå fyra utan de är kvar på nivå tre. Nivå fem är mer avancerad. Där kan man både konstruera huvudsatser och bisatser och kan följa de reglerna för hur man konstruerar bisatser. Så jag analyserade texterna utifrån de här olika nivåerna och försökte placera in texterna på vilken nivå eleverna befann sig i då dels klass 10 och dels klass 5. Jag ska visa ett exempel på en sån analyserad text. Det här är en elev i 10:e klass som har skrivit den här texten. Det tar någon minut att läsa den. Det är ett exempel på en elev som har kommit till nivå 5. Man kan se exempel här på en fras, en snöig och kall vinternatt. Eleven har tillgodogjort sig frasinlärning. Finns det också exempel på bisats i texten? När han plötsligt hörde något utanför. Det är exempel på en bisatsstruktur. Så att här ser man då att eleven har tillgodogjort sig nivå nummer 5. Har de strukturerna som finns på den nivån, över nivå 4. Vi ska visa ett exempel på en annan text också. Det här är en femteklassare som har skrivit den här texten. Man ser skillnaden mellan de här olika texterna, att de ligger på olika nivåer. Det syns ju tydligt. Men vad kan man se i den här texten då? Man kan se att det finns böjning. Lite mer osäkerhet på böjningsformerna. Kanske inte riktigt är säker på böjning. Till exempel så ser man böjningen av sova här. Sova kan man säga att man har undvikit att böja ordet sova. Sen blandar man olika tempus. Till exempel öppnar, stäng och såg.
Så att när det gäller tempusformerna så är eleven inte konsekvent. Och ordföljen kan man också se här. Tiger, stäng, sen, han såg någons fotspår. Det är en typisk struktur för en andra språksinlärare. Det är inte alls ovanligt att det ser ut så här. Jag har kategoriserat den här till nivå 3. Och då frågade jag mig, eller man kan fråga sig, varför är forskningen viktig? Varför är forskningen om andra språk viktig? Vad lär man sig av att titta på de här texterna? Historiskt sett, så fram till 1981, så användes inte teckenspråk i dövskolan. När eleverna slutade skolan så hade de bristfälliga kunskaper när det gäller språk, men också när det gäller ämneskunskaperna. Och ur ett språkperspektiv så var svenska det viktigaste språket då förut som undervisningsspråk. Teckenspråket ansåg man, det störde mer än gjorde nytta. Man skulle koncentrera sig bara på svenska. Det kan man ju känna igen idag när man ser i media hur politiska diskussionen går. När man ser på invandrares modersmål, att de ska bättre koncentrera sig på svenska och man ska inte ha modersmålsundervisning. Och hur gick då undervisningen till förr i tiden? Jo, man använde en metod som man kallar för oral metod. Man pratade till döva barn. Och de döva barnen måste prata tillbaka. Man fick inte teckna. Utan man var tvungen att prata. Och det är ju väldigt svårt att lära sig att prata när man inte hör. ...1981 är ju inte så fantastiskt länge sedan. Det är 30 år sedan ungefär. Eller det är 30 år sedan. Och fortfarande idag på många ställen i världen så får man inte använda teckenspråk i undervisningen. Man använder fortfarande talmetoden för att undervisa döva barn. Och man integrerar döva elever bland andra barn. Men trots den mörka historien så är det ju lite ljusare nu. Man har genom forskningen fått reda på vad en sån metod, eller vad teckenspråkliga metoden får för konsekvenser. Och det är det som man behöver forska mer på. Det man forskar på att parallellt på att man använder teckenspråk i undervisningen så forskar man på varför den här metoden är bra och vad det finns för bra effekter. Och för att lära sig teckenspråk så måste man ha, för att lära sig svenska, förlåt, så måste man ha teckenspråk. Och många länder, andra länder, ser ju Sverige som ett föregångsland. Vi får bra resultat i Sverige i dövundervisningen. Så att det är en viktig fråga i tvåspråkighetsaspekt. Jag började dövskolan 1983 och jag är tveksam om jag skulle stå här idag om jag inte hade fått tvåspråkig undervisning i dövskolan. Om det var den orala metoden som gällde när jag gick i skolan. Och nu då den kunskapen som man får genom en sån här forskning. Vad kan man då använda den till? Processbarhetsteorins olika nivåer och hur man lär sig svenska som andra språk. Vad är det för nytta att veta att döva lär sig ett andra språk som hörande? Det kan man använda i undervisningen när man gör
när man gör diagnostiseringar. Och då kan man se vilken nivå en elev befinner sig på för att kunna anpassa undervisningen till den eleven. Säg att eleven ligger på nivå 3, då är det lämpligt att gå in ungefär på den nivån, nivå 4 till exempel. Så där ser man en direkt nytta. Sen kan man också undersöka likheterna mellan döva när de lär sig teckenspråk och när de lär sig svenska. Och man kan se att det är bra att lära sig teckenspråk parallellt med... Man kan också se att det är bra att lära sig teckenspråk parallellt med svenska lärningen. Ja, då har jag berättat lite grann om min forskning. Och innan jag avslutar så vill jag lämna ordet lite öppet för frågor till mig. Och sen tänkte jag summera lite och avsluta. Så att nu får ni passa på att ställa frågor. Finns det idag några politiska indicier som säger att tvåspråkighet och flerspråkighet kommer att få en bättre möjlighet i framtiden? Där du säger liksom någonstans att det finns en inriktning mot invandrare och deras hemspråk håller på att minska. Men finns det politiska krafter på högre nivåer som pratar om att det är positivt med tvåspråkighet och flerspråkighet? Inom själva forskarorganisationen så tycker man givetvis att tvåspråkighet är bra och att det är viktigt med det positivt med flerspråkighet. Att man helt enkelt lär sig flera språk och på det viset är forskarvärlden överens i alla fall. Men sedan så hur det ser ut i samhället i stort så är det dominerade språket är ju svenska. Och då så tycker man ju att det blir viktigare än fortsatt inlärning av modersmålet till exempel. Så skolelever som kommer hit från andra länder som vill ha modersmålsundervisning så kan ju vissa politiska partier har den inriktningen att man hellre fokuserar på svenskan. Sådana politiska strömningar finns. Men inom språkforskningen så tycker vi absolut inte att något modersmål stör inlärning av svenska, utan tvärtom. Så att det är lite olika syn på det. Och jag tror att de flesta politiker har en förståelse för det här och att de tar hänsyn till olika grupper i samhället, bland annat döva. Jag hoppas det var svaret på din fråga. Jag är lite nyfiken på, det här ingår säkert inte i ditt forskningsområde eller det du forskade på, men... senaste 10-15 årens ökade användning av datorer och internet har ju även döva barn och ungdomar använt väldigt mycket. Hur stor betydelse har det för inlärning av svenska, tror du? Ja, det är en fråga som jag absolut inte kan svara på. Det finns ju ingen forskning på det heller. Det är väldigt svårt att säga någonting om det.
Men på många sätt så har det väl ändå underlättat inlärningen av svenska i och med att man har fått flera kanaler än tidigare. Tidigare hade man ju liksom, ja, böcker och tidningar som inlärningskanaler via media, och nu så har ju det utvidgats. Att man har flera instanser och olika platser att lära sig svenska från. Man får fler tillfällen för input av svenska. Ja, både via talad svenska och hur man kommunicerar. Och bor man i Sverige så får man input på många olika sätt. Och vi döva i Sverige får input mest via den skrivna texten. Och även den har ju olika funktioner än de situationer där hörande använder sig av talspråk för att kommunicera. Och med internets via internet så har man också fått ett annat sätt att skriva på. Via chatt och blogg och annat i media. Och det har ju sen så hur mycket det har hjälpt döva språkinlärning, det är svårt att svara på, för det finns ingen forskning på det. När man har gått grundskolan 10 år kommer man upp till nivå 5 på den här processbarhetsteorin då, eller som du talade om, efter normal skolgång? Finns det någon statistik på det? Om man tittar på de som har gått 10:e klass så var det 5 elever som 5 av 19 elever som klarade nivå 5. Många låg på nivå 4 eller lägre, mellan nivå 3 och 4. Så där låg den stora gruppen. Och det beror väl bland annat på att de kan ha haft olika bakgrund. Det är väl, ja, det är helt enkelt olika faktorer som påverkar hur motiverade, hur intresserade de har varit av att lära sig svenska också. Det är sådana faktorer som påverkar gruppen, kan man säga. Men det var i alla fall 5 elever i den forskning som jag har bedrivit som uppnådde nivå 5 av 19. Det du har tittat på är ju produktion av både teckenspråk och svenska. Finns det någon korrelation mellan det man faktiskt producerar respektive vad man förstår? Eller frågan är mer så här, har det gjorts någon forskning, undersökning någonstans i världen på där man tittar på förståelsen? Alltså processbarhetsteori på förståelse av texter, svenska eller teckenspråk. Måste tänka efter lite. Inte direkt på förståelse, utan processbarhetsteorin är ju fokuserad på produktion. Men och tidigare forskning har varit fokuserad på talspråk, då hur man har lärt sig talat språk helt enkelt. Och det finns olika strukturer inom processbarhetsteorin för svenska, men det finns, man har ju tittat på bland annat svenska, men man har kikat på tyska, engelska, japanska, arabiska också. Och de som då har engelska som andra språk har man då kikat på, och de som har haft tyska som det och så vidare. Och då finns det också även inom de språken olika nivåer när man har kikat på processbarhetsteorin. Och därför så har jag också använt mig av den, för att det är lite mer av en universell modell. Och då så var det intressant att använda sig av just den modellen för att titta på det skrivna språket.
Och talet är ju mer direkt, händer här och nu. Och i skriftspråk så har man ju tid att tänka efter. Och det kanske också påverkar det hela lite grann. Och det är de diskussionerna lite grann som man har diskuterat när det gäller forskning. Hur lång tid tog det för dig att bli klar med hela undersökningen eller forskningen? Ja, jag jobbade med den under 8 års tid, men inte på heltid. Utan det har tagit totalt 8 år för mig att skriva den här avhandlingen. Och jag har väl jobbat ibland halvtid, ibland heltid. Jag har varit föräldraledig emellan, så det har tagit mig 8 år. Så det är ganska lång tid. Men det har varit mycket spännande och tufft periodiskt. Vad ska du göra härnäst om det här tog 8 år? Ja, det är en bra fråga. Om jag ska vara helt ärlig så finns det väldigt mycket jag vill göra. Och det är svårt att bestämma vad jag ska göra. Men bland annat så ska jag undersöka hörselskadade barn, hur de lär sig svenska. Jag har ju undersökt döva barn. Men det finns ju en till grupp, och det är hörselskadade barn och de som har cochleaimplantat. De har ju möjlighet att ta svenska genom talet och hörseln. Men i gruppen ser det väldigt olika ut hur de använder sin hörsel. Och jag vill undersöka hur de lär sig svenska. Och det blir en mellangrupp mellan hörande och döva. Och jag är nyfiken på hur de tillgodogör sig svenska, hur de lär sig svenska. Och sen är det också självklart intressant att undersöka, eftersom gruppen hörselskadade ökar och hur de använder sig av teckenspråk i större utsträckning. Och det kan vara i olika situationer där det är mycket buller, eller om man säger att det är, om man undersöker i ett livslångt perspektiv, att de kan ha möjlighet att byta språk, att de växlar mellan de två olika språken. Och också tolkning. Jag skulle vilja undersöka hur tvåspråkighet ser ut bland hörselskadade. Och sen när operationerna av cochleaimplantat ökar. Nästan alla döva barn får ju cochleaimplantat idag. Och det fungerar ju väldigt olika. Man kan se att det finns en stor variation. Och man behöver mera forskning om vad som händer när man får ett cochleaimplantat. Vilket behov, det är ett stort behov av teckenspråk, men undersöka det och forska på det skulle vara väldigt spännande i framtiden också. Mitt första steg nu, det är hörselskadade skolelever. Det är den biten jag tar tag i först. Jag ska försöka sammanfatta. Många döva använder teckenspråk som första språk och svenska som andra språk. Och svenska får man genom den skrivna formen. För det är den säkraste formen att tillgodogöra sig svenska. Och min forskning visar att döva skolelever lär sig svenska som andra språk som hörande lär sig svenska som andra språk. Följer samma strukturer, samma nivåer. Och det är bra att ha en teckenspråklig grund. Då är det lättare att lära sig svenska. Då är det lättare att bli tvåspråkig. Jag vill tacka att ni kom och lyssnade. Tacka för er uppmärksamhet. Och tacka också för de frågorna som ni ställde, för de var intressanta. Jag vill också tipsa er om hemsidan. Man kan till och med läsa min avhandling på min personliga hemsida. Det finns en länk till avhandlingen i fulltext, ett PDF-dokument som man kan ladda ner och läsa.
Och gärna kontakta mig ifall ni vill veta mer eller om jag ska komma och föreläsa eller så. Ja, det kommer jag. Ja, jag kommer vara delta i forskarkaféet. Då vill jag tacka dig, Christer, för den här föreläsningen. Och Stockholms universitet vill tacka dig med en present. Ett paraply. Och självklart en kaffebiljett till forskar, ja, till kaféet där borta. Och vi välkomnar er som vill tala lite med Christer, så finns han borta i kaféet då. Ja, tack. Och hos mig kan ni hämta